Hej och välkomna till detta avsnitt. I dagens avsnitt ska vi återvända till LAC-banden och titta lite närmare på dem och händelseförloppet med ambulans 912 och 951. Framför mig på skärmen här så finns det två stycken kanaler, den vänstra och den högra, left, right. Den vänstra nämner fröken ur och den högra nämner talsekvenserna, eller inbegriper kan vi säga mycket enklare. Och jag har då markerat med region 5, region 4 etc. etc. nedåt. Och det är ju då för att vi ska nu jobba oss bakåt med tiderna och analysera varje avsnitt. Så vi börjar nu med avsnittet på region 5 och lyssnar vad ambulans 912 säger och ropar. Vi lyssnar bara först på talsekvensen och sen tar vi tidsangivelsen. Då kör vi. Adam 1. Ja, 912, Treveringen, Tunnelgatan. Stämmer någon skjuten där? Polisen är på väg. Ja, det ser man. Ja, där sa han ju då att uttiden var 33:24, inte 23:24. Vi har gått igenom det i andra avsnitt. Men det viktigaste är alltså vad han säger innan det. Han säger att polisen är på väg. Lyssna nu noga. Adam 1. Ja, det är 12, Treveringen, Tunnelgatan. Stämmer någon skjuten där? Polisen är på väg. Ja, det ser man. Polisen är på väg. Ja, det ser man. Det betyder ju att polisen skulle ju ha varit på plats först och främst enligt alla officiella berättelser. De är ju först på plats och sedan kommer ambulansen. Om nu det här är Lavrell, vilket utgår från, som ropar in och LAC säger att polisen är på väg och han säger ja, där ser man. Då betyder det att det inte är någon polis på platsen vid den tiden för inropet. Men, och det betyder också att Lavrell då så att säga är först på plats istället för 951. Så hur ligger det här till egentligen? Vi kan ju med stor sannolikhet fastställa att ambulansen kom efter 20:30 och att det är det vi får hålla oss till. Men vi lyssnar ändå på tiden här uppe på vad fröken ur säger. Och 30. Det betyder inte att ambulans 912 är på plats 23:26:40, utan det betyder att de bekräftar att de är på väg. För hade de varit på plats och det hade varit poliser där så hade ju inte han sagt ja, där ser man, eller jaha, typ, utan då hade han ju sagt ja, det är grönt liksom och vi är här, utan de ropar ju bara anropet. Nu är det så att det påstås att anropet in till LAC gjordes 23:27 av en kvinnlig chaufför. Och om det anropet hade skett 23:27, att hon ropade att hon var på plats, finns det ingen anledning för kollegan som sitter 30 cm bredvid 30 sekunder tidigare ropa att de är på plats. Eller hur? Det är väl logiskt. Man sitter inte och kör en ambulans och kollegan ropar vi på plats, som det påstås att det här samtalet är 23:26:30. För att kollegan sedan ska lämna över mikrofonen till den kvinnliga chauffören, besättningsmedlemmen då, Degerman, och hon då ropar in att de är på plats 23:27. Det betyder ju då att då skulle de ha ropat in
två gånger inom loppet av 30 sekunder. Och det är inte riktigt plausibelt, eller hur? Det betyder alltså att det här tiden, 23:26, det är när de ropar att de är på väg. De är alltså inte på plats överhuvudtaget. Vi lyssnar en gång till. Vem är någon skjuten där? Polisen är på väg. Ja, det ser man. Utstyrd. Den är också 23 och 24. Okej, då går vi vidare. Då tar vi nästa region och lyssnar. Markerar det området. Så lyssnar vi vad som sägs här. Vi tar bort fröken ur. 81 han framme, kom. Tack, 81. Adam 5, märket där. Ja, men det är fan alltså. Vi... Hallå. Sveavägen, eller påstås vara på Sveavägen. Det kommer en förbättring av vad som sägs här. Och de ska ju då vara på väg nu, så att säga. De ska ju lämna enligt alla konstens regler och vad som påstås. Vi lyssnar på tidpunkten. 20:00. Och då ska de alltså vara på väg ifrån Sveavägen. Men, vänta lite nu här. Om han ropar in till LAC 23:28:10 till centralen att de har plockat upp, att de är på Sveavägen, vi har blivit stoppade. Då är det ju lite märkligt att LAC ropar till 912 om de har hittat något. Det kommer här. A12, ni har inte hittat någonting än, misstänker jag kom. Det ropar hon alltså in från centralen, söker 912. Och vi lyssnar. Vi tar nu bara fröken ur. 23, 31 och 20. 23, 31 och 20. Men varför skulle LAC ropa in 23, 31 och 20 till 912? Ja, ni har inte hittat något, antar jag. När 912 23 och 26 och 30 påstods ha varit på platsen och ropat in sig. Och 30 sekunder senare så ropar den kvinnliga besättningsmedlemmen in sig. Det kan ju inte undgå personalerna på LAC. Det är inte så att två stycken inrop undgår och försvinner. Så varför frågar då LAC om de, ni har inte hittat någonting, de har inte hört någonting. Och det styrker ju då att inropet från 912 inte var ett inrop att de befann sig på platsen, utan bara att de har tagit emot samtalet. Det vill alltså säga att de var på väg. Men då har vi då fortfarande 951
som säger 23, 28 och 10 att de är på väg. Men med alla de här inropen och bland annat det här inropet klockan där, eller sökningen till 912 klockan 23, 31 och 20. 23, 31 och 20. 912, ni har inte hittat något. Och då svarar ju Degerman så här. Jo då, det var en bil som var före oss på plats. Så det är fixat här. Det är två bilar och vi är inne på Saab. Hoppsan. Okej. Okay. Nu är bilarna inne på Saab. Och de är inne på Saab. Klockan. 23, 31 och 30. 23, 31 och 30. Vi har alltså två inrop tidigare med ambulanser som 912 som påstås vara på plats. Vi har ett anrop att det är en ambulans på väg. Vi har LAC som undrar vad ambulansen som egentligen ett antal minuter innan ropade in att de var på platsen. Men det ena anropet finns inte i LAC-banden och det andra var egentligen en positions- eller en bekräftelse att de var på väg. Men de undrar var de är någonstans. Och de är alltså inne på Saab. Det kan ju inte undgå när det är skottlossning någon personal överhuvudtaget. Ändå så beslutar sig Claes på LAC för att ringa en annan och berätta vad som har skett. Och det kommer här. Lotta. Hej Lotta, Claes. Hej. Den här killen som blev skjuten tunnelgatan Sveavägen. Ja. Varför känner de, han är på vägen till Saab just nu. Till Saab? Ja. Vad bra. Bra. Okej. Okay. Hörde ni vad han sa? Vi tar det en gång till. Lotta. Hej Lotta, Claes. Hej. Den här killen som blev skjuten tunnelgatan Sveavägen. Ja. Varför känner de, han är på vägen till Saab just nu. Till Saab? Ja. Vad bra. Bra. Okej. Okay. Vi tar tiden också. 23, 33 och 0. Ja, det finns inte så mycket mer att säga. En och en halv minut minst efter att de har bekräftat, eller det påstås då att de är inne på Saab 912. Så ringer ändå Claes från LAC för att berätta att de är på väg in till Saab till någon när de redan är framme. När man analyserar och bryter ner det här så ser man ju klart och tydligt med tiderna att det stämmer ju inte alls att det var ambulanser där tidigare, utan de kom ju efter halv. Det är det som gäller. De kom efter halv. Det är inte så att man missar och får reda på att en ambulans är på väg. För man ringer alltså inte klockan 23, 33 och 0. Man ringer alltså inte 5 minuter efter att 951 påstås ha varit på Sveavägen, åker 23 och 28. Man ringer inte 5 minuter efter och säger att man är på väg till Saab. Att den killen som har lämnat ambulansen, de är på väg, eller i ambulansen är på väg till Saab. Man ringer inte 5 minuter efter och meddelar det. Man ringer i omgående anslutning till när man får in den informationen. Och eftersom det här är 23.33 så lämnar ambulansen 32 ungefär. Det vill säga att ambulansen och tiden 23.28, det stämmer ju inte. De är inte på Sveavägen, och jag har ju själv fått fram att den största sannolikhet är på Kungsgatan vid den tiden. Det är så här man kan slänga om skeenden, och det är på det här sättet man kan trolla bort. Men det bästa av allt är ändå den här tjejen som undrar om de har hittat något när det påstås att det har ropats in från 912 två gånger. Ni har inte hittat något än, misstänker jag. Ni har inte hittat något. Nej,
man hittar väl ingenting. Det är lite tufft att ens hitta till svampen i Stockholm. Det här var dagens avsnitt. Var det för krångligt? Jag hoppas jag förklarar det så enkelt som möjligt. Och så tydligt som möjligt. Men vad vore den här dagen om vi inte har en extra special också? Vi ska läsa här gällande skottlossning. Och det här är ur ett förhör från den 1 mars 1986. Maskning har tidigare under natten lämnat tips till polisen. Han vill nu komplettera detta. Han var tillsammans med Maskning vid 23-23.30-tiden på gatan utanför Norra Latin. Han hör då 3 stycken smällar. 3 stycken smällar. Och ja, jag vet inte riktigt. Han hör 3 stycken smällar. Tror det kommer från någon bils motor. Smällarna kommer från Sveavägshållet. Sveavägshållet. Han och Maskning går in Olofsgatan och går mot Adolf Fredriks kyrkogata. Ungefär 2 minuter efter smällarna kommer det en man rusande på gatan. Han springer nästan omkull honom och Maskning skriker efter honom. Se dig för den jävla turkjävel. Tyckte mannen såg ut som sådan. Mannen rusar vidare till Adolf Fredriks kyrkogata där han hoppar in i framsätet som passagerare i en mörkblå Volvo 141. Bilen drar iväg mot Sveavägen. I bilen fanns förutom mannen bara föraren, okänt vilket håll på Sveavägen. Mannen omkring 175 lång, ordinär kropp, mörkt hår, iklädd mörkblå täckjacka. Ålder cirka 40 år. Och det här är ju då ett signalement som alla känner igen. Och det här är också 3 stycken smällar. 3 stycken smällar. Smällarna kommer från Sveavägshållet. Det vill säga då de här 3 stycken skotten. Och vad som är spännande då är ju då att det finns ytterligare ett förhör. Där en privatperson har sett 2 män byta jackor. Vid Olofsgatan. Norra Kyrkogårdsgatan cirka 23.40, det är ju samma tid. De har sett dem byta jackor vid Olofsgatan, Norra Kyrkogatan, 28.23.40. Och vi vet ju själv att det låg en jacka på gravstenen av Olof Palmes grav. Så nu har vi ju hela det här sambandet, nu är ju det klart, nu är ju det. Att det hade bytts jackor och det sprang över och de dumpade en jacka. Det betyder att den jackan som polisen hade tillhörde en av mördarna. Eller en av skyttarna, gärningsmännen och de misstänkta. Jag undrar om de har kvar den jackan. Jag undrar om de skickade den för DNA-test. Jag undrar om de överhuvudtaget behöll den. Eller om den dumpades. Jag vet inte. 23.40. Det stämmer in med det andra. Så, nu fick ni lite att tänka på. Gnugga geniknölarna den här veckan. Ha det bra. Tack och hej.